Janne, då ska vi se. Då är det dags för gratismatch hemma mot Öster och det är 9 omgångar kvar och det är mycket som står på spel. Hur går tankarna i skallen så här några timmar före avspark? Nej, det är precis som du säger, det är ju mycket som står på spel. Ju färre matcher det är kvar, desto färre poäng är det att spela. Vi kommer gå stenhårt för seger idag och det gör man såklart i alla matcher. Men idag är kanske en match där vi börjar chansa lite ytterligare om det behövs. De här senaste matcherna har möter lag som ligger ungefär på samma ställe i tabellen, så vill man ju inte gärna ge dem en 3-poängare genom att chansa på slutet för mycket. Men idag är en match där vi kommer gå för seger till varje pris. Därför att skulle vi förlora så må det vara hänt. Men ett kryss vill jag inte gärna ha. Utan om Öster skulle få 3 så påverkar det inte oss i tabellen någonting. Utan vi kommer satsa max för att ta en 3. Inte bara satsa, du har även uttalat dig i pressen att det är bara 3 poäng som gäller. Det är lite osvenskt om jag får lov att säga så. Är du en sån typ av person att när det är dags då kliver de här budskapen fram? Ja, det är det nog. Jag tycker man ska vara nyanserad i det man säger alltid. Och för det här, fotboll är ingen fast vetenskap. Det finns så många variabler man måste ha hänsyn till fram och tillbaka. Men ibland är det skarpt läge och idag är det skarpt läge. För vår del, det är lite upp till bevis att på hemmaplan kunna visa vår hemmapublik en bra aggressivitet och bra passningsspel, en bra fotboll. Jag tycker att vi har börjat växa ihop här. Mer och mer har tjatat om det. Nu är vi någorlunda hela. Vi har fått in några egenskaper i laget i form av Anderbergs förmåga att lösa situationer. Stein tror jag sin första match från start idag. Walter inne igen. Så jag tycker jag har blivit lite bredare kompetensmässigt. Och vi hade ju en period här som avslutades med Syrianska, den senaste hemmamatchen. Då hade vi 6 matcher på 19 dagar och det kändes vi tempofattiga och statiska i den perioden. Det var lite frustrerande. Vi spelade klart tuffa spelprogram, alla lag hade vi. Och jag pratade inte så mycket om det när vi var inne i det, för då blev det en självuppfyllande profetia att man kan gå och skylla på det, utan det ska vi inte göra. Men i efterhand kan man konstatera att vi var inte riktigt på tå i alla matcher, men fick vi ladda om här till Landskrona-matchen. Där nere gör vi en bra match mot ett bra lag på bortaplan som är inne i ett stim. Nu förlorade de i och för sig igår, men vi gör en bra match där nere och hade ett passningsspel som var typ bättre än innan, och det tycker jag att vi ska kunna plocka fram idag också. Då hoppas jag att vi ska bli jobbiga att göra med det ut. Anderberg och Steintor på ytterkanterna, 2 ganska snabba killar. Är det det optimala anfallsspelet som ska komplettera Anklev och Santos i dina ögon? Ja, jag vill ju gärna ha fart och genombrottskraft även på kanten. Det som har blivit vårt spel mycket, det har ju berott på spelartyperna. Det är ju inte killarnas eget fel, utan det är ju att man har ju olika egenskaper som spelar. Men just de delarna har vi väl saknat i en hel del matcher. Då har vårt spel blivit lite för enkelt och lite för rakt och lite för lättläst och lite, som jag sagt innan, tempofattigt. Jag tycker att med dem inne på banan också så blir vi lite bredare i vårt register anfallsmässigt och vi får genombrottskraft på kanten. Så att jag tycker som lag sett så är det mycket mer välbalanserat nu. Sen hur det blir i verkligheten, det vet man aldrig i den här sporten, men jag tycker att vi är mer välbalanserade som lag just nu. Och lag utvecklas ju under en serie, och om vi tittar på motståndet och senaste gången vi mötte dem, då var det ett rejält övertag på bortaplan. Nu kommer ett Öster som är pressat och som har spelat bra men inte fått till det riktigt. Vad kan vi förvänta oss från motståndet? Alltså det där är alltid svårt att veta, men det är precis som du säger, jag själv upp och såg dem mot Brage här i lördags och de spelar bra fotboll och har en i ribban och en i stolpen och åker dit i slutet och in i ett litet missflyt då, va? Och tidigare matcher har de också spelat bra, det var väl Landskrona de fick en smäll, men annars har de gjort bra matcher men inte fått till det. Så att i grunden har de ett antal spelare med erfarenhet från Allsvenskan som har varit med här och vill spela bra passningsspel. Hur de agerar när de kommer hit på Ullevi, det vet jag inte, därför att generellt sett får man säga att lagen som har kommit hit har haft väldigt stor respekt för oss. Det var väl en del i Syrianska matchen med att de var väl nöjda med en poäng innan matchen och de var inte alls så offensivvilliga som de brukar vara. Så därför vet jag inte det, utan vi får fokusera på att få igång vårt eget spel och då ha större variation i det. Det blir nyckeln. Ja, till sist då, om man tittar på jakten mot en allsvensk plats, Norrköping och Sundsvall ångar på upp i toppen och just nu är det ju kvalplatsen som ser närmast ut så att säga, och där går ju fortfarande resultaten våran väg. Är det någonting som du fortfarande tittar på? Vi tittar på gårdagens matcher till exempel med både Assyriska, Syrianska och Ängelholm som tappar poäng. Det är ju nyttigt för oss.
Ja, visst är det. Och det visar hur jämnt det här är. Och att många lag är bra, men få är riktigt, riktigt bra. Så att det här kommer vara ett öppet race, tror jag, ända in i sista omgången. Sen har jag ju inte på långa vägar gett upp någon av de två första platserna. Vi har kvar att möta de två lagen själva. Och de kommer inte få clean sheet här på slutet genom att bara plocka tre poängar. Så att vi ska se till att göra vårt här. Och då tror jag vi har en jättechans fortfarande. Och det har jag sagt här, så vi ska vara med i toppen. Hur högt upp i toppen, det får vi se. Men läget idag är bra, som vi inledde med här. Och just att vi möter ett lag lite längre, det är inte för att de är så mycket sämre, men just för att det gör ingenting om vi skulle förlora matchen, kan man säga då, va? Utifrån att de får tre poäng. Utan vi ska satsa för tre idag. Det är det gäller. Vi ska inte spela safe på något sätt, utan vi måste satsa framåt idag. Lycka till ikväll. Tack.